Utredningen kring mordet på Madeleine, 29 år, från Järfälla kan nu vara nära ett genombrott. Ett av spåren som polisen följer upp är en man som är misstänkt för grov kvinnofridskränkning mot Madeleine. och Han flyttade från Sverige strax efter att hon försvann för tre månader sedan. Det var måndagen den 8 februari som Madeleines kropp hittades i ett skogsparti längs med E4 i Upplands Väsby norr om Stockholm. Och enligt uppgifter till Expressen så jobbar nu mordutredarna efter en lista med högintressanta personer. En av dem är mannen som flyttade från Sverige och nu bor utomlands. Han ska enligt uppgift ännu inte vara hörd i mordutredningen och den svenska polisen har ännu inte tagit kontakt med Polismyndigheten i landet där mannen befinner sig.